Salisbury Hill. I could see the city light. Wind was blowing, time stood still. Eagle flew out of the night. He was something to observe. Came in close, I heard a voice. Jag må vara slarvig med mitt liv, men jag är baske mig inte slarvig med vare sig politiken eller mina ungars liv. Och jag är baske mig ingen ohederlig person. Jag är ingen fifflare. Jag är baske med ingen ohederlig person. Jag är ingen fifflare. Jag är baske med ingen ohederlig person. Jag är ingen fifflare. Det finns ungefär 7 miljoner löntagare. Du säger nu att 3 miljoner för höjd skatt. Nu finns det bara 4,5 miljoner löntagare och 3 miljoner av dem får höjd inkomstskatt. On a Monday, I was arrested.